Så, då var det dags igen. Sista avsnittet här med och tillbaka rutan Vevel. Vi bytte ut Micke här mot slutet och ska forcera in ledningsmålet. Och då bytte vi in stjärnspelaren som har varit borta lite på grund av resor och skador och haft sina bekymmer på försången. Men nu är han tillbaka i rutan Vevel. Fan vad fint. Ja, precis. Ja, men fjolåret får väl tala sitt tydliga språk där. Jag ska kika om jag... Ja, här. Plats 935 i fjol. Så att en riktigt fin säsong i ryggen. Ja, du är verkligen. Alltså det ska du kläddas för. Jäklar vilken säsong du gör. Tusen tack. Ja, det var en grym säsong. Ja. Så det är riktigt imponerande och riktigt roligt. Men jag tänker vi börjar väl direkt här då. Jag tänker lite snabba avsnitt. Vi bägge två lite tidspressade. Så tar vi hellre lite längre recensioner och diskussioner på... Och frågor och sånt också på lördag. Exakt. Men nu är vi väldigt konkreta och... Exakt. Rappa direkt i början. Ja, vi börjar med Djurgården. Mest given har jag valt... Eller ja, du kan köra ditt först. Gulliksen har du valt. Vad vill du säga? Yes. Jo, nej men precis. Tobias Gulliksen då i Djurgården har jag valt som min givna spelare där. Gud vad kul att komma igång, jag måste bara säga det, att börja titta på spelare och prissättningar och allt möjligt. Men ja, Gulliksen får vara först ut då, vald till nästan 20% nu, jag är en av dem, han är inne i mitt bygge just nu. 8,5 tycker jag är en väldigt tacksam prislapp till ja, men en så pass bra spelare som jag tycker att Tobias Gulliksen är. Som vi dels har sett i lite kort här i kuppen, men även i hans tidigare klubbar, en av Norges största talanger de senaste åren. Och ja, men han såg vi smält in direkt i Djurgården. Gjort om det var han har gjort mål i, han har väl gjort 1+1 eller till och med 1+2. Ja, på två matcher. Vad fan har han? 1+1. Ja, men något sånt. Ja, men och han är ju väldigt involverad hela tiden i Djurgårdens anfallsspel, och jag tycker också Djurgården har ett hyfsat schema i början. Djurgården som vi får säga är allsvenskans näst bästa lag för tillfället dessutom. Tycker jag man borde ha åtminstone två spelare från Blåvitt borta. Det är en match där man gör mål i likaså Häcken och Sirius. Det är fina första tre. Så jag tycker att Gulliksen är ett bättre, det bästa alternativet på mitten i Djurgården. Jag trodde att han skulle vara dyrare än vad han är. Men till 8,5 tycker jag att det är ett kap. Ja, jag skriver under på det. Riktigt fin spelare. Och jag har ju såklart gått på Marcus Danielsson. Jag har inte han i bygget just nu, men alltså jag tycker jag vet inte vad man ska säga om Danielsson, för han gör 5 mål för säsongen, är väl näst bästa, eller är väl den bästa målgöraren i Djurgården. Tar straffa, ett monster på fasta och defensiva bonus, 35 stycken för säsongen, så lyfter bara på hatten. Det känns som att förra säsongen, det är lite Djurgårdens resultatråd emot, men Marcus Danielsson är absolut en av ligans bästa mittbackar, om inte den bästa. Jag vill argumentera för att han var den bästa mittbacken förra säsongen, för tyckte han var räddad upp Djurgårdens säsong och sminkade över grisen flera gånger. Så absolut mest given, ingen snack om att han ska spela, det är ingen snack om att han ska ta straffar, det är ingen snack om att det är han man siktar på fasta situation, och där är han ju stark. Ja, nej. Hur ser du på att han är 1 eller 1,5 miljon dyrare än en andra försvarare i Djurgården? Till exempel om man kikar på en sån som Miro Tednio, med hans mittbackskollega, är 1 miljon billigare och så. Jag fick ett meddelande precis. Jag tycker väl det är väl liksom den miljonen är det värt. Det är för defensiva bonus och straffarna. Alltså straffarna får vi inte komma ifrån. Det är en stensäk. Och Miro Tednio är väl också ett stort hot på fasta. Och så det är de väl snarlika Danielsson. Men Danielsson har straffarna och defensiva bonus. Är mer given. Sen tror jag väl att Tenjo kommer kunna bli ett utropstecken han också. Men Danielsson är ju absolut en man skriver ner först när man tar ut laget. Ja, det sa ju till och med Tolle i intervjuet. Men vem är den första du skriver ner? Det är Danielsson. Ja, exakt. Och så är det ju. Alltså Danielsson är ju mallen, kan man kalla han för. Ja. Så jäkla fin han. Vi går väl över till Bubbla/Fynd. Du är inne på Jakob Widell Zetterström. Ja, men precis. Jag tänker att i och med att vi pratar försvarare där, billigare försvarare, då kan vi hitta segwayen in där till Jakob Widell Zetterström, som jag tycker är
den Djurgårds defensiv man bör sitta på inledningsvis. Det är ju 1,5 billigare än Danielsson hittar in på 6,0, så att det är ju en premiummålvakt vi pratar om när det kommer till Widell Zetterström. Och den här reken kanske inte är... man måste kanske inte ha honom nu i början för första fem. Det är AIK och Malmö där som kommer runt hörnet. Men sett över en hel säsong så tycker jag att JVZ är ett riktigt bra målvaktsalternativ eftersom han är given etta. Han är mer given etta än vad Johan Dahlin är i MFF. Han har tuffare konkurrens. Och jag tror Djurgården nog kommer hålla näst flest nollor efter Malmö FF den här säsongen. Borde ju vara något sånt. Mm. Kanske till och med flest var upp och bråkade. Förra säsongen släpper man in 23 mål, likaså 2022 vid det sättet som alltså. Det är ju inte många. 10 hållna nollor, även räddningar gör en del. Så att jag tycker att det är ett riktigt bra målvaktsalternativ. Och också den här parametern att han är 0,5 billigare än den billigaste backen då som startar i Djurgården. Den tycker jag är viktig att få in. Man får ju en poäng extra för hållet, nolla på målvakter dessutom. Så jag vill plussa för Widell Zetterström som ett bra målvaktsalternativ. Ja, det skriver jag under på. En av ligans absolut bästa målvakter. Jag tycker han imponerade stort i kuppen. Hoppas att han håller den nivån så... Ja, det... Inte minst i straffläggningen visar sig vara en hyfsad straffmålvakt. Och den parametern tar man med sig i fantasy-sammanhang. Alltså vilka absolut som räddar straffar. För den är ju faktiskt jävligt viktig. Man går ju rätt på 5 av 5 straffar. Ja. Det måste ju vara något form av... Alltså... Ja, rekord. Nej, men det... Men liksom det är sjukt. Att varenda en har den i alla fall åt rätt håll. Sen är Selinas och Pittas straffar, de är för bra för att han ska nå dem. Ja, exakt. Exakt. Och min bubblasträtt fynd är väl alltså Lee Cholm, 7,0, tar de flesta fasta frisparkarna, och det känns som att det kommer vara en, jag tror att han kommer vara en bonusmagnet också. Jag tror han kommer ligga på väldigt mycket offensiva bonus, och här och nu från början så kommer han starta inledningsvisa, och det är väl lite så här Lukas Bergvall. Jag vet inte, nu har de väl ett grönt ljus på Lukas Bergvall. Men jag tycker Lukas Bergvall också ett bubblarsäktfynd. Ja, det är väl lite hög prislapp för att ha det i kategorin där. Men alltså 8,0 för Lukas Bergvalls kvalitet och den rollen han har i Djurgården och typ så här. Så tycker jag det är ett fynd också. Men Lichon 7,0 är fin och finns i mitt byggen just här i detta nu. Ja, jag vill kontra lite där. Jag har ju honom på varningslistan faktiskt. Ja, jag såg det. Jag tycker att han... Ja, du har ju rätt i att det här med att han är en bonusmagnet och så, att han var det i BP och sådär, och kommer ju starta i premiären och var rätt given ändå i elvan. Men vi vet att det är tuff konkurrens på mitten i Djurgården, och 7,0, då hamnar man ändå i en priskategori där jag förväntar mig att man ska vara lite mer framåt i plan och kunna ha lite fler assist, kanske vara lite målfarlig. Lidsholm gjorde 7 poäng i fjol, men nu i Djurgården så förväntar jag mig i alla fall att han kommer ta en lite mer sittande roll, eller hamna lite längre ner i plan och vara någon form av spelfördelare lite längre ner, och så får Gulliksen, Bergvall och de här stå för de sista avgörande passningarna in på hymmet eller gå på eget avslut kanske. Så att jag tror inte vi kommer få se jättemånga poäng ifrån Lidsholm. Man hamnar lite för långt ner i planen för att 7,0 ska vara motiverat att ta in. Då tycker jag att det kan vara värt en extra miljonen för Lukas eller Gulliksen då. Så skulle jag säga. Sen, alltså varning, det är ju inte, i och med att det sitter 50% på honom, det är inte tok rött på att vi kommer ju samla poäng, men jag tror att vi kan hamna i situationen att han kommer liksom första 3-4, det kommer inte komma några poäng i form av mål och assist. Det kan bli så här 3-4 i med bonus, kanske någon håller nolla och sådär, men jag tror inte vi kommer få någon hög poäng. Poäng var det när det kommer till mål och assist och sådär. Så då sitter jag hellre på någon annan i 7,0-kategorin och sparar en Djurgårdsplats. Men jag hör vad du säger. Men sen är ju typ om jag ska argumentera emot, så är det väl att, alltså jag tror i och med att Djurgården är ett väldigt starkt lag på fasta situationer, han kommer ta mycket hörn och frispark och sådana här grejer, har ju ett jävligt starkt skott. Och när Djurgården, så som de gjort på försäsongen, när de trycker ner motståndarna, så kommer det skottet komma till användning. Så det är väl det emot ditt argument där, men jag hör vad du säger i alla fall. Och konkurrensen är ju såklart mördande på det mittfältet, men tycker han har varit en av de
självklara nu på försäsongen. Men ja, vi kan gå vidare där. Jag har inte hittat någon solklar varningsflagg i Djurgården. Vet inte riktigt vad jag ska gå på. Och då känner jag, vi har varit inne på det innan, det man ska inte varningsflagga om man inte har något, alltså om man inte bara för sakens skull. Men ja, nej, det är väl Hymmet så fall som är osäker till premiären, om det skulle vara. Vad händer där egentligen? Jag vet inte vad som hänt där. Och det blir lite så här, fan vad det är synd alltså, för det har sett så jäkla bra försäsongen. Ska det bli att det störs av en skada nu och det inleds sig så han kastar in Mosa. Ja, stekhet. Haj, så gjorde ju mål landslaget senast, men det annars har jag inte gjort någon varningsflagg där. Men hålla koll lite på Hymmet kan vi göra. Exakt. In på deadline. Det kan vi få reda på i säkert information på lördag när vi sitter ja, där. Ja, då vet vi nog hur det ligger till. Så då återkommer vi med den. För där Hymmet finns i väldigt många byggen, även mitt. Valde 31% och startan så är han självklar i mitt bygge. Men vi kan väl köra segwayen över till Halmstad då. Och vi bägge två och får säga given tycker jag. Alltså, ja. Väl... Ja men så är det. I fjol så var ju ett stort utropstecken i Halmstad och ändå lite överraskad att han är kvar. Har ju en högre nivå i sig, men är ju 30 plus va, så att han kanske inte är så attraktiv för andra klubbar i och med hans ålder, men gjorde ju ändå en del poäng, 5 till antalet i fjol, är väl helt okej. Stark på bonus både bakåt och framåt, och det är väl det kanske att han har lite högt ägandeskap nu, men 5,0 är ju en bra prislapp. Det är väl en av de billigare försvararna man har, kanske en fjärde, femte försvarare, tredje kanske. Tredje, fjärde, femte, beror på hur dyr backlinjen håller, hur mycket krut man vill lägga där. Exakt. Och fint spelschema med på Hamsta. Ja, just det. De inledde bra. Ja, inledde bra. Så, och det, i och för sig, ja, det har inte sett jättebra ut för säsongen med Hamsta, men bra spelschema på Hamsta första här, tycker jag. Ja, tre enkla matcher, första tre hemmamatcherna, Blåvitt, BP och Hammarby. Ja, där borde det kunna bli poäng hemma på Örjans Vall. Så ska det vara. Så ska det vara. Det jobbar vi i alla fall. Och du har valt att inga sånt som fynd. Ja, jag tycker att man har inte stenkoll på Halmstad, men kikar sig Alamar, är han fynd? Nah, lite för långt ner, lite för få poäng, lite för högt ägandeskap för vår fynd. Så då kikar jag på den här Ingason som har spelat mycket på försäsongen. Han kom in för den här säsongen, islänning, och de egna spelarna tror jag att det där kan vara en liten genombrottsgubbe i HBK. En av nyförvärven som sagt. 5,5, ja, nej, det är inget man sitter på inledningsvis, men där kan det vara värt att hålla ett litet öga. Det är väl Erik Ahlstrands ersättare om inte annat. Så att det där kan vara intressant på sikt. Sen kan jag inte tillräckligt mycket om speltypen för att säga vart poängen ska hämtas, men tagligen i form av assist kanske i första hand. Kommer väl husera ute på en av kanterna i första hand, medan vi har Granat och Mohammed längst fram. Alamara tycker jag absolut med kan vara ett fynd. Alltså, sett i att han tar väldigt mycket fasta, har den fina 14 sådana här grejer, men han har väldigt högt, han har 12% ägenskap. Jag vet att det är då, det är nog inte fynd. Man är ju inte underskattad. Alltså, skit i den tecken. Men mitt fynd, William Granat, 4,5. Startat de flesta matcher för säsongen, eller startat de senaste 4 tror jag det var, något när jag kollar. Så Halmstad, vilka var det de hade? Var det Malmö? Nej, vilka var det också att kolla? Ja, vilka var det jag satt och kollade på? Det blev inte kul där. Nej, men det vet inte om det var Malmös. Alltså, jag tror jag såg en annan gruppspelsmatch. BP då, kanske? Kan det vara Helsingborg? Värnamo? Ja, det kan vara något sånt. Och då blev jag väldigt imponerad av Granat som det är så här trocklig, kommer förbi, fin teknik och hal liksom. Och då kan absolut bli ett, kan bli en fin spelare för 4,5. Men alltså så här som femte alternativ på mittfältet, och kanske kan vara han som får genombrottet i Halmstad. Ja, och sen har vi även lillebror Ahlstrand ju. Han har fått starta mycket också på försäsongen. Kostar väl också 4,5 om jag 5,0.
Är det 5,0 på Albin? Ja, okej. Och den är lite tradig, för då tycker jag i så fall, om man sätter det på parentes i Granata, så är han ett bättre alternativ och billigare. Men ja, har vi något varningstecken i Halmstad? Ja, du är Rönning, är du inne på? Ja, men det är mest att han är alltså 0,5 billigare än försvararna som startar, eller nej, 0,5 dyrare än försvararna som startar. Vi har ju Ante Johansson och Buffo till 4,5. Ska man då lägga 0,5 extra för Rönning? Nej, det är väl inte värt det, tänker jag. Alltså den där, nu har jag ju pratat om att det är bra och viktigt att målvakten får en extra, vad heter det, en extra poäng vid håller nollan, men får man också tänka på att HBK-backarna får defensiva bonus, och det kommer de att få en del nicka undan bollar och liknande, så att där man kan spara in bör man ju göra det, och här har vi ett läge att göra det helt enkelt. Jag köper det istället. Jag köper den taken, det gör jag. Och vi trycker väl på nu i avsnittet. Vi går väl in på Malmö FF. De som, alltså vilket jävla lag de har, Malmö FF. Alltså, herregud, alltså, det är inte ens kul. Nej, men ärligt, alltså, så bra lag Malmö har ju. Alltså, ska ju bara jogga hem den. Ja. Alltså, Malmö har haft många fina upplag av trupp och sådär, men det är aldrig någon som har varit i närheten av denna. Alltså. Det här är löjligt. Ja, detta är löjligt. Och jag på vissa spelare behöver inte tillägga så mycket mer. Jag behöver inte sitta och tala om för att Sebastian Nasi skulle vara den mest givna, eller varför han är det för mig, utan alla vet vem Sebastian Nasi är, och han gör liksom 11 plus 7 för säsongen, och han är väl den mest givna i hela Malmö, tycker, enligt mig då. Ja, och det är 34,6% av spelet fattat att Sebastian Nasi ska man sitta på. En av de mest valda då på hela spelet. Men 12,0, då ska man ha leverans. Så ja, exakt. Exakt. Du hoppas att, då att han kliver in och levererar direkt. Det är, som Malmö FF där ska man ju ha minst två gubbar i varenda omgång i hela säsongen. Tre ofta. Och så jag tror jag har två just nu. En Nasi och sen min givna spelare är också inne. Men, exakt. Men Nanasi lär väl gå en riktigt fin vår till mötes och kanske går i sommar då. Till... Måste jag. Alltså, så tycker jag. Ska ju vara med i landslaget. Det är väl utkikat emot att de har viktiga matcher nu. Men... Ja, och sen så... Ja, jo, sen så är det ju rätt tight konkurrens. Ja, så är det. På just de positionerna. Så ska man peta en Emil Forsberg? Nej, och då är det bättre att ta honom i U21. Men det han är, jag förstår att han är med i bruttotruppen i landslaget i alla fall. Men ja, ska vi köra ett segway? Eller segway, men jag kan inte säga det varje gång. Jens Lugelasen. Ja, men exakt. Precis, det är min givna spelare då, Jens Lugelasen. Jag tycker att han är given här för att han är 0,5 billigare än Busanello. Tycker att man hittar en spelare som är minst lika bra på den här kanten i MFF. Och vi vet ju, de skickar ju upp sina ytterbackar. De gör det ungefär lika mycket på våra kanter när man tittar på heatmaps och sådär. Så är Stryggen Larsen också högt upp på sin högerkant. Och jag kikar på expected assist i alla fall i första matchen här mot Öster, så gjorde ju Stryggen sin assist, hade en nyckelpass mer också än Busanello, så att jag tror att han kan vara minst lika farlig där, och man får honom till 0,5 billigare dessutom, tycker jag att det är ett bättre alternativ, och han kanske inte heller tar lika många kort som Busanello har en tendens att göra. Det är ju en riktig klassspelare där som de har fått in. Kommer ju vara tokiven såklart. Skriver helt under på den. Alltså, behöver inte vara självklart att Busanello ska göra mer poäng än Stryggen Larsen. Jag kommer ihåg när Malmö presenterade Stryggen Larsen, så att här är den bästa värvningen man kan göra. Eller nu är det redan... Ja just det, alltså, svenska lag kan inte värva. Nej, alltså, bästa värvningen i detta fönstret har redan gjort sig Stryggen Larsen, och det står jag fast vid. Alltså, så pass bra och skickliga. Och 0,5 billigare än Busanello. Det kan vara en sån om man vill sticka ut lite också. Alltså, så ja, den skriver jag helt under på. Och lite fynd, bubbla slash fynd. Jag går ju på Lasse Berg-Jonsen. Startat alla matcher på försäsongerna. Och Rydström. Lovhårda. Han har pratat väldigt mycket om hur viktig han är
för detta Malmö. Gjorde även ett jävligt, har visat sig ett jävligt fint skott också. Gjorde ett fint mål borta mot Hamsta. Så kommer finnas i mitt bygge. Mm. Kan du ta väck micken lite på munnen, Vevel, för jag hade flåsat. Ja, är det lite, ja. Det är lite. Ja, men det är lite risken kanske att den hamnar lite för långt ner i plan och sådär. Ja, absolut. Det har jag absolut med i beaktningen, men jag tycker 5,0 och få komma in i Malmös, alltså en spelare som kommer spela vecka ut och vecka in i Malmö och för 5,0, så tycker jag är en lätt väg, och då tar jag väl med i beaktningen att han, alltså det är inte en spelare jag förväntar mig att ska, men en lätt väg in i Malmö liksom. Ja. Det är mer så jag resumerar. Jo, och sen också om man jämför honom med sån solid Scholm, här får man ju spelare för 2 miljoner billigare som kommer ha, hur ser det, ungefär samma ytor. Tänker jag, fast Malmö har väl ytterligare ett par poängspelare med i leken framför än vad Elit Scholm har, så tänker jag att han lär inte vara allt för långt efter honom i poäng. Nej. Så att, jag skulle säga att det är ett bättre alternativ i och med att man sparar lite pengar också och att han inte är, bara har 2,4%. Har vi ett vad? Vem som tar mest poäng? Lasse Berg Jonsson och Elit Scholm? Nej, det vet jag inte. Inte vad, men det... vi kan vara lite så här typ. I programmen tidigare har vi tagit med lite citat och alltså vad heter det? Citat och typ olika grejer man lovar, typ om en spelare, ja, kommer göra 2 mål minst de 3 första gameweeksen, typ så, men där kanske vi har ett du och jag mellan, ett val, inte vad, men en intern batalj, men som kommer... Ja, det vet jag inte i och för sig, för Berg Jonsson, Lidsholm kommer nog ändå göra fler poäng tror jag än Berg Jonsson, men jag tycker inte det är ett mycket sämre alternativ. Nej. Men min lilla, mitt fynd i Malmö tycker jag är Sebastian Jörgensen. Tycker jag hans prislapp, det är ju många i Malmö som är svindyr, de har 5 spelare norr om 10,0, sen är det 2 på 9,5 också i vecka och aldrig, men sen så tittar man ner och då har vi Sebastian Jörgensen på 7,5 och han har ju faktiskt varit frekvent i 11 under Svenska Kuppen. Gjorde dessutom 2 mål mot Peking ju. Och mål mot Luleå, ja, det kan man ju skita i egentligen. Men om man tittar på de slutspelsmatcherna mot Norrköping och Halmstad, så startar han båda. Och att han då kostar 7,5, det är till exempel 4,5 billigare än Sebastian Anansi. Peña ligger väl ungefär i samma kategori, lite, han är lite billigare. Men jag tycker att det också är en bra väg in i Malmö och lågt ägandeskap därmed. Det kommer ju roteras in och ut i Malmös elva, men där han har visat att han kan göra poäng och mål. Så att jag tycker att han är intressant. Osäker på om han finns med i bygget från start, men vi kommer ju få Malmös elva, tack och lov. Väl. Den är gillar vi. De är först ut. Exakt, mot Norrköping. Om Jörgensen är med där, då kan det vara nära att man hoppar på tåget. Exakt, ja. Det ska väl säga att Malmös elva på lördag kan göra att det blir väldigt många senare förändringar i många byggen, faktiskt. Ja. Om folk är med och vaknar då, inte vad det, folk kan göra då, ligga bakfulla eller något. Ja, exakt. Men det förutsätter att folk är på en lördag när Allsvenskan drar igång och fantasy deadline. Men jag håller med. Min varningsflagg i hela Malmö eller är ju rotationen. För till exempel Jörgensen, vi har inte ens nämnt namn vid, alltså ta Ali, Vecchia, Otto Rosengren imponerade stort i U21. Alltså det är ju rotationen, jag har varningsflagga i Malmö. Hur de ska göra för att hålla alla spelare nöjda. Nanasi kommer väl spela vecka ut och in och sån här grejer, men övrigt då? Alltså lite det jag är lite rädd för med det Sebastian Jörgensen, Ali, Vecchia. Alltså, ja, jag vet inte. Det är lite lömst. Ja, det är väl allsvenskans Manchester City på det sättet. De spelar i ljusflut också, passande nog. Ja, faktiskt. Så att, lite vidrigt att jämföra MFF med City. Men det är väl kanske så överlägsna de börjar bli snart i Allsvenskan. Ja, faktiskt. Så att, nej, men det kommer vara läskigt. Men det vi får se, det är skönt att få Malmö själva i premiären i alla fall. Och så får vi se vad man tar för beslut därifrån. Ja, men det låter vettigt. Men min varningsflagg i MFF skulle jag ändå säga är Isak Kiese Thelin. Skyttekungen förra året förvisso, men 11,0 nu.
Det är ju en prislapp som har höjts för förra året, kostar 10,5 då. Under försäsongen så har det ju varit mycket rotation i MFF, det får man ju med mot Norrköping som kanske var deras tuffaste match i Svenska Cupen, så får han inte göra en minut. Utan istället mot Halmstad gör förvisso mål, men tror det kommer bli lite för få minuter på Kristelin för att han ska kunna, eller de där målen kommer delas för mycket mellan honom och Botheim då. Om man räknar bort matcher mot Luleå så gör han, som man bara borde förbise generellt, så gör han faktiskt bara ett mål, eller bara men under försäsongen, så att jag tror att man kan hämta poäng på andra platser än på Kristelin. Det är nog prislappen som är för hög för att det ska vara värt att ha en sån spelare. Nanasi kommer göra betydligt fler poäng för endast en miljon mer. Honom kommer ju spela så mycket som möjligt under våren. Alltså jag tror väl alltså Kristelin, ja, om man ska säga, jag håller nog inte med där helt om att det, för jag tror ändå, alltså Kristelin är som att mot Halmstad, det är väl det jag sett av Malmö på försäsongen, så väl någon av tio. Som matchen mot, vilka var det mer? Ja, Norrköping kanske. Ja, det var nog Norrköping. Och liksom Kristelin och Botheim tillsammans har fram, det verkar, jag gillar hur Malmö har sett ut på försäsongen. De kör väldigt mycket instick på en felvänd Kristelin som länkar ihop det med Botheim, och därifrån så kommer man till farliga lägen. Så jag tror det kan komma mer assist från Kristelin i år än vad det gjort tidigare. Alltså det är väl där jag tror att kanske fördelningen blir, att det kanske inte blir 16 gjorda mål, men det kanske blir 9 gjorda mål och 9 assist typ. Alltså jag tror det kommer bli mer assist från hans sida. Jag hade väl hellre gått på Botheim då, som jag tror kommer göra mer mål än Kristelin. Ja. Men sen Kristelin är ju, han levererar allt i allsvenskan. Men sen, vem vet jag om att man kommer sitta där med huvudbry när han går mållös i 5-6 matcher. Och sådana här grejer. Men vi får se. Så jag kanske blir motbevisad. Det är mycket möjligt. Jag blir för. Men det är spelare man får undvika också. Man kan inte ha alla. Nej, så är det. Jag tycker att den prislappen är för dyr. Mm. Även fast han ska ha den ändå. Så det är inget kom mer. Nej. Västerås, sista laget, vi har lite trispass, så vi trycker väl på nu. Ja, vi har ju två lag kvar faktiskt. Har vi det med? Jajamän. Men vi kör Västerås. Du bläddrar upp lite där, så har vi två riktigt fina lag som väntar på oss. Jaha, där! Västerås i alla fall. Ett lag vi kanske borde, i fantasy-sammanhang i alla fall, dra förbi ganska snabbt. Men Diabate, spjutspetsen i Västerås, har jag valt att reka som den givna spelaren. Jag tycker att han, det han visade i kuppen, det var riktigt fint. Alltså, han har ju varit en doldis i VSK, men målet han gör där mot Hammarby är riktigt fint, och han har bud på mer i den matchen. Kommer ju även in och gör mål i sista gruppspelsmatchen mot, vilka det nu var de mötte? GIF Sundsvall måste det varit. Ja, det var nog fan. Gör två mål på tre matcher i kuppen. Kommer att, jag gjorde mål också i träningsmatchen nu strax innan premiären, så att han kommer garanterat att starta mot AIK då i den svenska premiären. Jag är väldigt säker på att han går före Jabir Abdiakim Ali, som jag också varnar för i och med det. Jag tror inte att han kommer få tillräckligt mycket minuter för att vara värd 5,5, utan då går jag hellre på Diabate. Jag tycker att han visade klass där. Jag tror att det kan bli ett utropstecken i allsvenskan i år. Spännande. Och jag har valt att reka Simon Johansson. Jag kommer inte ihåg vad han hade poängskörd för säsongen. Var det 5+8 eller någonting? Så ens poängspelare för säsongen i Superettan. Så det är väl min rek som mest given. Varningsflagg, eller bubblare / fynd. Alltså jag ändrar min där lite. För du kan väl börja med din då. Jag har ingen. Ja. Ja, men Max Larsson till 5,0 ute till vänster tycker jag kan vara lite intressant. Inte för att Västerås kommer hålla jättemycket nollor, men han har ju ändå grejer att göra framåt. De skjuter upp sina wingbacks rätt högt upp, kommer till mycket inlägg på de här stora forwardsarna i Diabat och Ali. Och han är ju väldigt given ute till vänster. Har ju konkurrens i form av den här Alexander Tonglalad Vaneryd. Tufft namn. Men
Vad jag förstår är Max Larsson väldigt given ut till vänster och kan bli intressant på sikt. Jag har faktiskt honom i bygget nu, men det ska röras om lite. Jag tog honom direkt, men finns på önskelistan längre fram. Får se lite hur VSK presterar sen, så kanske han kan bli intressant att ta in. Lite för tufft schema på Västerås också förvisso. Inlänsvis. Så att, det är väl ett fynd kanske. Och sen kan jag slänga in min andra varning i samma veva. Det är Patrik Åslund till 5,5. Tycker att han hamnar för långt ner i planen av vad man sett på försäsongen, för att 5,5 i Västerås ska vara värt det. Är ner som mittback i vissa matcher. Så att, nej, det där ska man inte sitta. Nej. Inte inledningsvis. Nej, och min lite, alltså bubbla eller flyn, jag kan väl dra min rant i allt. Brappe valer 22%, de flesta sitter med han som andra keeper, för att Fagerström har varit skadad under försäsongen. Men så som jag läst mig till på olika Västeråsforum, så är Fagerström den tydliga ettan. Han ska vara, han är deras bästa målvakt och kommer ska stå. Men ja, när han är tillbaka för skada, så det är väl lite det jag varningsflaggar, att om det är Fagerström som står premiären eller Brappe. Men vad jag läst mig till så är Fagerström i alla fall etta. Sen kan ju allting hända, men 22% på Brattberg, då är ja, det är lite så här, lite osäkert läge där vem som står. Och lyssnar på de som ser Västerås med, så säger de att Fagerström är etta. Så det är det emot i så fall. Blev väl utsett till Superettans bästa målvakt i fjol med Fagerström. Mm. Så att, men han borde ju vara den givna etta, ja, i alla fall i början, även fast Brattberg fått stå lite under försäsongen. Exakt. Sen är ju Brattberg en säkerhetsrisk också, ska vi komma ihåg från åren i Falkenberg om inte annat. Mm. Det är ju ingen toppmålvakt. Nej, det är inte. Det tycker inte jag. Men sen kanske, sen skulle jag inte förvåna mig om Brattberg kanske tar första spaden eller inleder från start och kanske gör det bra. Så att han Olle AIK i premiären eller sån här grejer. Och då kanske det är han som köper sig tiden mellan stolparna. Men jag tror att Fagerström, så vart Brattberg åt ett misstag, så är det Fagerström som ska stå där. Men ja, vi kan väl gå över. Jag missade faktiskt AIK dem. Jag hade min sida var sol. Det var därför jag missade dem. Men vi kör AIK nu då. Eller kör Sirius först. Ja, vi kan ta Sirius först. Så tar vi bästa till sist. Ja, exakt. Ja, exakt. Nej. Men Sirius, där har vi ju däremot någon som man kanske skulle kunna slå vad på gällande den givna, alltså Josef Salih. Är ju riktigt, riktigt intressant. Alltså 7,0 kostar han. Det är väl typ det han ska kosta. Han är ju inte varken för billig eller för dyr, men oj, alltså nu på försäsongen gör två mål i genrepet mot Brage, gör mål mot Peking dessutom i sista gruppspelsmatchen för Sirius, och Sirius som ser riktigt fina ut i alla fall om man tittar på truppen. Man har inte gjort någon topp för säsong, men sett till vad man gjorde i höstas och vilka spelare man ändå har i det där laget med liksom bakifrån med Kastegren och Daniel Stensson på mitten och Jocke Persson ut på kanten och sen Salah på topp, så håller man på att bygga ett riktigt spännande lag. Och jag tror att det där kommer vara målgaranti direkt. Gör ett säkert mål i premiären direkt mot Halmstad. Och då vill jag sitta på honom på en gång Salah. Det där kommer vara en riktigt bra ersättare till Wessam Abou Ali. Har man fått bekräftat, om inte annat via FM. Ja. Där, faktiskt sjukt nog så värvades han just till Sirius. Och vann Allsvenska skytteligan. Den är galen. Man kanske är lite färgad av det kanske, men nej, vad man har förstått kring den spelaren så är det var målgaranti. Mm. Kul, och han finns i mitt bygge i detta nu med Salesh, absolut intressant. Och min Jocke Persson är väl den mest givna egentligen, alltså det är han som ska göra det, men så någon match på försäsongen mot Brage, då tyckte jag inte alls det så bra ut med Jocke Persson, men han är i alla fall den jag plockar ut. Om jag hade varit Sirius-tränare så är det väl Jocke Persson jag kritar ner först på spelplanen. Är väl den mest givna i detta. Salech emot kanske, men... Eller ja, nej, Jocke Persson är den mest givna. Det tycker jag. Han hålls högre än Salech. Men ja, vi kan väl gå över till fynd. Bägge två, Malcolm Gäng, 4,0. Alltså en startande mittback för 4,0. Sirius, bra schema med första två. Ja, de var ganska bra, förutom att Djurgården i Game Week 3 där, så de var ganska fin spelschema tycker jag.
Och det är ändå mittback som för 4,0 som man kan sätta. Kanske det bästa femte försvararen som finns på spelet. Malcolm Young. Ja, det är väl den enda 4,0-backen som spelar, vad jag har förstått. Andrik, eller Kalisir kanske. Kalisir emot, kanske. Men ja, jag vet att många har varningsflaggat han. Som att han eventuellt inte spelar. Ja, och Gäng spelar ett bättre lag med, ja, vill jag hävda. Ja, men i och med att Kastgren var lite tveksam nu också. Gäng kan både spela centralt och ute till vänster. Men Gäng lär väl starta premiären, tror jag. Om inte annars så lär man få rapporter kring det. De spelar på annandag påsk, tror jag. Ja, så är det. Så att, men om inte annars så har vi vissa Sirius-korrar inne i vår Discord här. Mm. Så att där ska man ju kolla en sista... sista check med Arvid. Se om det är en start på. Exakt. Och då är det väl alltså när vi var inne på diskon, joina gärna diskon så får vi den med och växa, för det är väldigt kul att sitta där med allsvenska fantasy, för det är olika korrespondenter, de olika lagen som kommer med information kring olika spelare som inte läggs ut. Och då så en annan spelare som jag har bollat ut som kanske kan bli intressant på tiden. Noel Milleskog, 6,0, startar nu senast på högytten. Lite sånt som inte riktigt fick chansen i Djurgården på grund av Musa emot där. Men lyckas ändå göra 2 eller 3 mål och tycker jag såg jävligt bra ut. Så kan bli ett fynd Noel Milleskog. Men varningsflagg, jag behöver inte säga de här målvakterna, vem är det som ska stå? 3 hyfsade målvakter, men ingen given etta tycker inte jag. Nej, det är väl Mito Nilsson och Tonander i första hand som kämpar under den här platsen. Verkar som att Mito kommer ta den. Ja, jag tror med Mito ta den. Det är men nej, för osäkert, och finns ju alternativet Gäng där istället. Och min varningsflagg är också i försvaret, och den har vi i samma kategori där, i Dennis Widgren. Fattar inte vad han gör på 5,0 när alla andra är 4,5 eller 4,0 i Gängsfall. Alltså, jag förstår inte varför han är så pass mycket mer värderad. Jag tog förvisso 20 poäng mer än Fölkeling Persson i fjol, men spelade ju också lite mer än honom. Och, det är väl bonusen om, i så fall. Ja, det kanske, men det är inte så han gör 1+1. Liksom. Det, ja. Nej. Nej, jag ser inte varför man heller skulle ha honom. Sen är det inte många som sitter där, eller 2,4%. Men tror ju exempelvis, men nollor kan man få på annat sätt genom Kastegren och Gäng då. Än honom. Vi ska komma ihåg att Patrik Envadike också är out i Sirius försvar, så att nej, det finns väl ingen, det är väl ingen tvekan egentligen om att Gäng startar. Nej. Vi kör väl vidare. AIK. Yes. Ja, sist ut. Ja. Förra året började vi med AIK, nu avslutar vi. Mest given, Saletos. Vad vill du köra? Jag behöver inte säga något mer där. Nej, men du får säga vad du... Nej, men alltså, Toy, är ju han som räddar kvar dem på egen hand för säsongen, tycker jag, i allsvenskan. Utan Saletos in i bygget så hade de inte spelat allsvensk fotboll i år. Det är jag ganska övertygad om. Han... kom in och gör 1+6, ta alla fasta, han tar inte straffarna, gör inte, men ta alla fasta, och det är allt. Det är han som ligger bakom allt offensivt. Det är hans fjort som är det stora hotet. Och även en del bonus av Toan, så jag vet att det finns något mer att säga. Ja, nej, men såklart. Nej, men otrolig bonusmagnet. Lyckas skrapa ihop 25 bonus på en halv säsong. Det är ju något av det sjukaste man har sett. Det är ju otrolig bonusplockare. Och 7 poäng dessutom. Mycket assist. Även under försäsongen har ju Saletros... alltså i Svenska Cupen har Saletros lyckats göra en hel del poäng. Är det 4 poäng han gör, tror jag? Eller 3? Gör assist mot Örebro, Kalmar och frisparksmål mot Gävle. Sen har han ju en assist mot Mjällby med. Så att, ja, 4 poäng under försäsongen från Saletros. Det är ju riktigt bra. 8,0, ja, det är en prislapp man bör kunna betala för Saletros. Med AIKs schema också inledningsvis så lär det kunna bli poäng därifrån. Alla fasta som sagt tar han. Frisparkar har bevisat sig vara farlig på. Hängt in ett par frisparksmål under
det dryga halvåret han har varit i Sverige. Så att, ja. Ah, skriv under på det. Vi går vidare till Bubblas fynd. Jag är inne på Omar Faraj. Du har bullat upp hans tidigare. 7,0. Ja, billiga vägen in i AIKs offensiv. Om man inte har råd med Pitta så är det Faraj. Du stekheter nu på försäsongen. Och det kanske nu det ska lossna för Faraj som har haft det väldigt trögt. Och det, jag tycker lite besvikelse hittills i AIK. Alltså, jättebesvikelse. Fjolåret är ju ett plus. Ja, alltså det är ju verkligen det. Och det är lite sista chansen. Alltså, för jag tror inte tålamod. Jag vet inte, har man inte hur mycket som helst när det gäller Omar Faraj. Och det är väl nu det ska lossna. Ja, nej, men jag håller med. Men nu under försäsongen så han inledde ju Svenska Cupen som en bänkspelare och får liksom bytas in när de andra har blivit trötta helt enkelt. Men har lyckats på sin inhopp göra en tröja till sin helt enkelt och kommer att starta i premiären bredvid Pittas. Det är jag övertygad om. Var riktigt bra mot till att börja med Kalmar och sen även sen mot Mjällby och även match mot Djurgården tycker jag gör bra. Jag gör ju mål dessutom mot Mjällby och assist väl mot något lag. Jag har gjort ett par poäng under kuppen och där tror jag det borde kunna lossna för hans del. Han kommer kunna göra, han kommer definitivt göra fler poäng i år än i fjol. Det var ju pinsamma siffror i fjol, men att det kan komma poäng nu här direkt inledningsvis. Gjorde en riktigt fin träningsmatch mot Vålerengen här i veckan med där han gör 1+1. Mm. Så att Faraj är i form. Spännande. Du är inne på Papagiannopoulos 5,5. Ja, om man kikar i backlinjen då, så har ju Milosevic återigen problem i huvudet och då är ju Sotte som har fått komma in och ersätta och gjort det riktigt bra under kuppen. Jag vill hävda att han är bättre än Alexander Milosevic. Jag vet att det är en ganska impopulär åsikt i AIK-led, men tycker att Sotte åtminstone senaste året har varit bättre än Milo och tycker att han visar det i kuppen också när han kom in. Helt given start på måndag för hans del och är då den billigaste vägen in faktiskt i AIKs defensiv. För då kan vi gå över på din varningsflagg där. Ja, och min varningsflagg är alltså Nordfeldt. Alltså dels är det ju, jag tycker prislappen är galet satt. 6,0 tycker jag inte han är värd. Och det är väl inte helt självskrivet att alltså, visst, han har sett bra ut nu på kuppen och det är en bra målakt, men det är väl inte helt självklart att det är han som kommer stå i AIK när säsongen summeras. Så det är väl det mer jag förhållningsflaggar och prislappen. Jag tycker inte han är värd 6,0. Punkt slut. Nej, alltså jag är inne på att det är möjligt att Diawara tar hans tröja redan i premiären. Diawara gjorde en riktigt fin träningsmatch här mot Vålerengen. Det gör ju en otrolig räddning, reflex, som jag inte har sett Nordfeldt göra på bra lång tid. Så att jag skulle välkomna en petning redan i premiären och skicka den signalen till Kribben att det bara få chansen här direkt. Så att nej, Nordfeldt ska man absolut inte sitta på. Galet val. Tyckosen har du valt. Ja, 6,0 för honom. Han är 0,5 dyrare än Papagiannopoulos, Björnström och nye Eskil Edo. Till att börja med så tror jag inte att han startar premiären. Eskil Edo startar, tror jag. Ja, exakt. Samma här. Jag tror att det blir Edo ute till höger för att Tyckosen åkte på en smäll mot Djurgården. Gjorde en svag match innan det med byts ut. Och var inte med i träningsmatchen, var inte ens med i truppen till den. Så att, och det är många som sitter på Tyckosen. 7,1% är ändå en del av managersarna i spelet. Som inte borde göra det helt enkelt. Startar antagligen inte premiären och hamnar inte heller så högt upp i planen nu. AIK skickar ju främst upp ytterbacken på vänsterkanten i Björnström medan Modesto springer framför Tyckosen. 0 poäng på försäsongen från Tyckosen dessutom. Så att, det är väl lite att han kom in för säsongen och gjorde liksom 3+4 om man tänker så här att ja. Men alltså, sen får man säga vad man vill, men Tyckosen är ju liksom, hans defensiv håller ju inte alls ens klassens. Alltså defensiven är ju, alltså när han möter en bra ute så håller han inte. Alltså så är det ju, kolla derbyt så har han ju jätteproblem och ska egentligen vara utvisad efter 20 minuter spelade där han tappar huvudet. Så det,
Nej, tycker så att köpa åt det. Och det, jag tror väl att det är Eskelel som är, hade man varit helt nöjd med Tyckelsen så hade man inte värvat Eskelel, tror inte jag i alla fall. Och jag tror jag att, tänkte att Eskelel främst skulle konkurrera på andra kanten. Ja, det, kan, det kanske jag som är dålig koll, men ja, så kan det med vara, för jag tycker jag är inte jätteimponerad av Björnström heller. Gör för vissa mål nu i tränings eller genrepet, men snyggt sådant. Ja, faktiskt, faktiskt. Det såg man inte komma. Nej, i övrigt en väldigt begränsad försvar av Björnsson. Alltså, jäklar vad dålig han är. Ja, sämre defensivt än Tykosen, tycker ja, jag. Ja, ja, alltså jag tycker han ska göra ett fanfritt fall, alltså. Jäklar. Men Tykosen tycker jag ändå håller defensivt. Men problemet så, är ju bara det att han... Så inte... länge han inte möter en ytter som är bra nivå i allsvenskan. Så tycker jag tycker sen brister. Men absolut är han bättre defensiv än Björnström. Det tycker jag. Björnström defensiv är obefintlig. Alltså, men tycker jag ännu inte man ska ha någon av dem då. Utan nej. Hellre gå på Sotter då, som är 0,5 billigare. Mm. Med. Jag håller med. Men ska vi avrunda där, Vevel? Ja, men jag tänker det. Vi hörs på lördag då. Ja. När är deadline? En timme innan deadline på lördag så ses vi. Livestream. Ta hand om er allihopa och tusen tack. Hoppas ni gillar de här införavsnitten. Och det kan vara till någon hjälp. Prenumerera, gilla, dela och joina gärna Discord och följ oss på Twitter så får vi denna kanalen och detta spelet att lyfta i taket. Ta hand om er. Yes, hej.